Yo, what up? Det var ett jävla konstigt intro. Åh, herregud. Nej, nu är det så här. Jag är väldigt uttråkad. Det här kommer bli en väldigt kort video också. Men jag tänker att vi kör ner till stranden, har lite kul, och så tar vi ett dopp eller några dopp eller någonting. Jag vet inte. Men vi får se. Det kommer i alla fall bli en väldigt kort video och kanske väldigt rolig. Vem vet liksom. Så vi kör ner till stranden och så fixar vi allting och så har vi lite roligt bara helt enkelt. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Alltså inte för vara sån, men den här idén jag hade var ju inte jättebra känner jag nu. Helvete vad det blåser. Satan, men jag hade jävligt kul på stranden dock, men... Alltså ser ni det här eller? Det är ju helt galet ju. Det här går ju inte bra dig. Eller? Nej, men alltså jag har ju ändå sagt att jag ska bada, så får jag väl helt enkelt bada då. Men ja, så får det vara. Åh, herregud vad... Det hjälper ju lite grann, men inte jättemycket. Okej. Jag har typ ingen känsla i mina fötter just nu. Men okej. Ja, det var ju trevligt. Fy fan, jag är vaken. Åh gud, det var ju svinkallt ju. Att det var en dum idé, tycker jag verkligen att det var. Med min keps. Fy fan, alltså det där var jävla med kallt. Ja, det där var riktigt kallt. Fy fan. Ja, men det där var ju intressant. Jag hoppas ni tyckte det var lika skönt som mig. Så nu är vi vakna och alerta. Ska se om vi kommer ut härifrån. Jag vet inte ens om jag är med i bild helt ärligt. Ja, det där var ju skojsigt. Jag hoppas ni tyckte om videon i alla fall. För att
Det gjorde jag. Ja, men nu ska jag köra hem och ta ett väldigt, väldigt varmt, varmt bad. Jag säger varm dusch menar jag. Ni är i alla fall helt jävla underbara, så lämna en like, lämna gärna en kommentar. Jag läser och jag läser bokstavligt allting ni skriver. Så skriv någonting fint. Men ni får det skitbäst och ses vi i nästa video. Peace out.